Skadligt hälsorelaterat beteende, rökning, övervikt och fetma, låg fysisk aktivitet samt alkoholkonsumtion orsakar betydande samhällsekonomiska kostnader varje år. Under perioden 2011 till 2021 medförde skadligt hälsorelaterat beteende hos befolkningen samhällsekonomiska kostnader på runt 50 miljarder kronor per år. Sannolikt är de verkliga kostnaderna dock ännu högre eftersom fler sjukdomar än de som tagits med i rapporten kan förknippas med riskfaktorerna. Att rökning medför betydande risker för allvarlig sjukdom har varit känt länge. Olika försök görs kontinuerligt för att förhindra att unga börjar röka. Liknande initiativ görs mot övervikt, fysisk inaktivitet och alkoholkonsumtion. Författaren till rapporten ger ett antal exempel på hälsopreventiva åtgärder som syftar till att förhindra sjukdomar och därmed sänka kostnader i hälso- och sjukvården. Redan vid 1% minskning av riskfaktorerna reduceras kostnaderna med cirka 2 miljarder kronor. En minskning med 10% skulle under en 10-årsperiod reducera hälso- och sjukvårdskostnaderna med ungefär 10 miljarder kronor och leda till produktionsvinster om 11 miljarder kronor. En friskare befolkning skulle dessutom på sikt medföra 55 000 fler levnadsår. Förbättrade levnadsvanor kan minska sjukdomsriskerna i alla åldersgrupper, förhindra för tidig död och medföra en kortare period av sjukdom i livets slutskede. Men åtgärder som genomförs i syfte att minska förekomsten av riskfaktorer för sjukdom är aldrig perfekta. Inte alla de som åtgärderna inriktar sig mot ändrar sitt beteende på önskvärt sätt. Så frågan är hur levnadsvanor kan förbättras och samtidigt på sikt bli varaktiga hos människor. Läs mer på sns.se.